En minut kvar och nu börjar hemmapubliken här vädra seger igen för Sävehof. I så fall deras femte för säsongen. Bara en förlust alltså, den kom mot Alingsås senast. Men Sävehof visar stor styrka den här säsongen och Albrektsson gör 27-24 nu. Och då kommer en snabb replik faktiskt från Alexander Holm. Som hyfsar siffrorna här. Men det kommer ju inte räcka till någon poäng för Rico. Utan båda poängen till Sävehof. Som då är fortsatt obesegrat här i Partillebohallen. Och enkelt att sätta dit den där. Forsell-chefen, det var nästan lite nonchalant. Men han fastställer slutresultatet här till 28-25.